Läraren och organisten Johan Gustav Andersson flyttade in i Strå skolhus 1863. Närmast kom han från en lärartjänst i Stora Åby. Andersson var ungkarl och samma år flyttade hans syster Carolina Josefina in som hushållerska i skolhuset. Han var en uppskattad lärare som tidigt lämnade den rådande Bell Lancaster-metoden som innebar växelundervisning med hjälp av elever som extra-lärare för att istället bedriva en helt och hållet lärarledd undervisning. Andersson tilldelades Lettestetska stipendiet för sitt arbete som pedagog. Han var också en livligt engagerad kommunalman och har beskrivits som skicklig debattör. Bland olika förtroendeuppdrag kan nämnas att han var ordförande i kommunalstämman och kommunalnämnden. Vid 65 års ålder pensionerades han från sin lärarbefattning. Han slog sig dock inte till ro utan kom istället att ägna sig åt jordbruk. Det var ett yrke som han var väl bekant med sedan barnsben. När Johan Gustaf föddes 1831 bodde familjen i Vista, Vädersta församling och när systern Carolina Josefina föddes 1839 drev familjen jordbruk i Skänninge. Tjänsten som organist i kyrkan behöll Andersson till sin död 1902. Han var tillsammans med goda vänner på besök i Linköping och avled plötsligt i samband med att sällskapet skulle inta kaffe på Stora hotellet.